massa vägen. Den är berömd. Och vi ser på sociala medier hela tiden. Och vi har den. Den ligger på 8221 Melrose Avenue för de som lurte. Så här är det bara att komma och ta massor. Det är väldigt gøy, för det är liksom här som håller på att ta bilder med den här väggen. Jag skönner det gott, för det är alltid så kul. Allt är bara lite kul att stå och så. Och mor har flyttat sig lite då. Hä? Sminkat honom ordentligt. Väldigt bra, eller? Det blir jo kul bare å stå da. Bare man står her og synes det, så er det kul, fordi man... Så vi har skjønt da, at rosa vegg er ting, kanskje vi skal fikse det i Oslo? Hæ? Ja, så bare male vegg rosa, så kan alle sammen stå og ta bilde der. Men, der, jeg råder dere til å ta bilde der, jeg kommer til å elske deg. Vannet gleder seg til å legge ut på Instagram. Jaha, skjønner du ikke meg vi lever i? Yeah!